No, no, no med Hungry Eyes på ämnet jättestora borttappade saker, så kommer det in lite små. Det kanske inte är jättestora saker. I vissa fall är det det. Det är ju någon som skriver, vem var det nu då? Frida skriver, vi tappade bort en stridsvagn i lumpen. När alla kom upp till gårdsplan så saknade vi en vagn. Vi letade överallt och hittade den inte. Det visade sig senare att någon hade skickat iväg den fel till verkstaden. Så den kom tillbaka någon dag senare. Lite jobbigt när vi skulle förklara för befälen att vi tappat bort en stridsvagn. Ja, kan man tänka sig att det finns repressalier inom det militära. Pjäsen då, ja, det är ändå jobbigt att försöka förklara bort sådär på rak arm. Verkligen. Det är ju fler också som känner igen sig där att tappa bort en kroppsdel. Ja. Det som har vaknat utan sin arm och så vidare. Ja. Faktiskt flera stycken, vilket glädjer mig. För det var nytt för mig att man kan tappa bort en arm så där. Ja, att den är helt liksom... Helt borta. Ja. Men du var inte ensam om det, Jörgen. Nej, det var skönt. Jag blev bekräftad i den upplevelsen. Alla andra också. Eller alla andra. Ja, några andra. Ja. Och sen är det ju också många så här, man kanske inte har tappat bort, det är någonting som har gått fel, som i stridsvagnen. Som någon som skriver, hej, när jag var runt 10 så hade jag och pappa storhandlat. När vi kom hem fattades 2 papperskassar med mat. Efter ett tag kom vi på att vi ju också varit på pappersåtervinningen. Vi åkte tillbaka, pappa skickade ner mig i containern och mycket riktigt, där låg maten. Bara att samla ihop och åka hem. Puss på er. Det är också en skön känsla att komma hem så här. Men vänta nu här. Ja. Det fattas. Ja just ja, vi var ju där. Alltså, ja. Men jag reagerade lite på att skicka ner sitt barn i containern. Ja, just det fanns en vuxen med. Ja, jag tycker att det är lite konstigt. Ja. Men man vill ha sin mat. Ett äckel. Man vill ha sin mat. Barnet kostat barn. Ja, ja. Där är det. Det finns väldigt stora folk som kommer hem från varuhuset utan sitt barn också. Ja, det gör det väl. Ja. Vi borde vara en till i bilen. Och så. Exakt. Ja, men det där kommer hem med någon annans barn. Mm. Alltså den tänker jag, det är en kul historia jag har förväxlat. Vad heter han, gamle på spåret, Björn Hellberg? Han hade ju någon sån historia. Nej. Om att han... Hade han tagit fel barn? Ja, för mig det. Att det var hans paradnummer i olika intervjuer. Jasså! Ja, för det är... För att han är så virrig. Så full av tankar och kunskap. Ja, en bra bild av det. Det ändrade till sin egen fördel. Ja, det är fantastiskt. Jag är så härligt virrig. Ja. Lyssna på det här. Jag har så mycket djupa tankar. Ja. Jag är en tänkande med mina barn. Ja, för att komma hem utan... Att glömma bort... Det kan jag på något sätt förstå. Ja. Men att ta fel barn, nej, då är du riktigt jädra borta. Ja. Alltså, ursäkta Björn, men... Det kanske jag fel citerar. Nej, det vore ju intressant. Det var något med barn. Ja, det var något med någon Björn. Han har skrivit till någonting om barnhistoria. Hur virrig han är, hur skön han är som farbror. Ja, just det. Det är som jag gjorde. Det är ju många som har tappat bort sina boenden. Ja. Och då misstänker man att det är någon typ av stimuli inblandet. Hej, vi är ett kompisgäng som söp bort vår husvagn en gång. Vi ställde den som en kompis för att sova där efter en fest. Men det slutade med att alla sov på annat håll. Och dagen efter skulle vi åka och hämta den. Det fanns ingen husvagn där. Kompisen som hade festen, som bodde där, hade ingen aning. Vi frågade alla som var på festen. Ingen hade tagit husvagn. Och efter detta fick vi nys om en kille som bodde åt vårat håll, som kunde ha tagit med den hem. Det är ju något man gör. Jag tar den här husvagnen. Ringde honom. Inget svar. Åkte hem till honom. Ingen husvagn där. Åkte hem till hans föräldrar. Ingen husvagn där. Slutade med att vi äntligen får tag på honom, då han kört till en helt annan ort och ställt vagnen där av någon mycket konstig anledning. Mm-hmm. Hälsa Emanuel. Ja. Ett fyllegag, va? Eller? Absolut. Ja, men det är kul när folk super bort saker överhuvudtaget. Ja. Fyllelogik. Alltså, ja. Jag kan ju känna igen mig i liksom när man kommer hem och är hungrig. Och så ställer jag mig och lagar en så här gourmet-rätt. Mm. Alltså på fyllan. Att jag, nej, men om jag inte ska ta lite flingsalt och sparris och liksom hålla på med den grejen som är så här, det är lite livsfarligt när man har gasspis. Oh, liksom. Men det är helt logiskt. Ja, just då. Man flerar lite. Ja. Det här är jag värd. Frihand. Ja. Ingenting är jobbigt. Bara slänga ihop. Ja. Fyller logik. Ja, det hör väl kanske ihop med stora borttappade saker. Ja. Det är mycket av det här som sker på fyllan. Får jag en känsla av. Men det var ju någon som hade tappat en domkraft, var jag ändå imponerad. Alltså som hade en i ryggsäcken. Nu har jag tappat bort det sms:et här. Men fritt ur minnet så var det någons pappa som cyklade med domkraft i en ryggsäck. Och sen försvann den bara. Alltså de har fortfarande inte hittat den. Den bilden är också rolig, att den flyger ur. Någon som är ute och cyklar och domkraft som bara... Och det är också, det är ganska tungt. Ja, det är det ju. Det är man borde känna när det sviktar till. Ja, faktiskt.
Ja, det är jag imponerad av. Här är någon som har tagit sin hund till dagis. Åh, vad kul! Undrar om man då lämnat barnet i hundgården? Ja, just det. Vänta nu. Nej! Just det. Vänta lite. Jag kommer snart. Angel Hayes med Echelon i morgonpasset i P3. 13 minuter i 8 är klockan. Ja. Nu skiftar vi fokus lite grann. Ja, det finns så mycket som är borta här i världen. Det finns mycket som är borta, ja, ja. Exakt. Som så uppmuntrande jag sa det. Ja. Har ni hängt med i Gios vändor? Jag har hängt med lite mycket för att det poppade upp många kommentarer om Guillous vändor via min sociala medier som just jag följer. Det var många som liksom twittrade både roliga och lite hånfulla kommentarer kring hans senaste krönika. Ja, det var väl i slutet av december förra året, eller november var det, som han... blev av med en väldigt fin penna. Och det är inte kul när man skriver fler tusen såna här autografer varje dag eller varje gång man sitter vid ett bokbord. Och jag fattar det som att det är en penna som man har haft i typ hela sitt liv. Ja, eller det... många, många, många år. Det var en sån favoritpenna som man har haft alltid. Enligt Jan Guillou så tillverkas inte den här, ja, vi ska inte säga märket då, men en mycket
mycket favoriserad penna. En med räfflad silverhuv. Ni hör hur det låter. Oj. Man vill ju hålla den. Ja, det pennan. Låter ju jätteskönt. Den har en perfekt vikt. Men han, förlåt, har han tappat bort den? Nej, utan den blev stulen rätt och slätt alltså när han bodde på ett hotell. Mm. Och det var vem kan sno på ett hotell. Det aha, är ju... från ett hotellrum. Ja, så att det var ju väldigt hårda ord. Han var väldigt besviken. Jag har inte läst så mycket under den här den mörka perioden, kallar vi den, när pennan var försvunnen. Nu är den återfunnen igen i en portfölj. Det vill säga, det var inte någon som hade stulit den. Det var Jans portfölj. On that note, så att säga, att tappa bort någonting som man... Det här kanske inte var så stor, men han brydde sig väldigt mycket om den. Och han gjorde lite väsen kring... Alltså, han hörde ju av sig till hotellet och var så här... Åh! Jag tror att han erbjöd pengar. Han var så här, okej, den som har tjuvat pengar, eller pennan, du får några tusen om du bara lämnar tillbaka den. Han var beredd för att det var väldigt viktig penna. Alltså, det var perfekt viktig i den, pratade mycket om i olika intervjuer. Alltså, men alltså, han behöver ju inte värdeladda den så. Vi fattar, du älskar din penna. Mm. Alltså, man behöver inte veta det här med räfflad silver. Liksom, och det är lätt vikt. Och bla. Alltså, har du tappat bort någonting som är viktigt för dig? Det, eller så, att den är stulen. Det räcker ju. Ingen ska ju stjäla en vanlig penna då, men att han sen sen ändå kommer upp och säger jag hittade den i min portfölj. Ja. Den tycker jag ändå är stort. Han, och han inte bara säger, han ber ju riktigt ordentligt om ursäkt också, får man säga. Problemet är väl med Jan Guillou och många att man kanske inte har fel så himla ofta. Nej. Och när man då har fel, då blir det så himla pinsamt. Det är så pinsamt att det gör ont, skriver Jan Guillou i Aftonbladets krönika. Ja, för han använder alltså sin krönika, sin spot på Aftonbladet till att göra en pudel och vara så här. Det är ju ganska lämpligt. Han har ju liksom använt sin mediala makt för att göra sig ondgörelse över den här tjuven på hotellet. Så att han ber om ursäkt och han skickade väl 3 tårtor till hotellet också. En svartsvald tyckte jag såg på bilden. Jaså, var det bild också? Ja. Ja, men vadå, men det tycker jag ändå hedrar honom. Om man gör en pinig grej och sen liksom ger sig, alltså kapitulerar och bara fan, det var... Då tycker jag att han kan bli ursäktad. Sen är det ju, jag kan ju relatera till det här med pennor. Alltså, det finns ju väldigt, väldigt fina pennor. Ja, det finns det. Men det är också den här gamla lärdomen att man inte ska binda upp sig för mycket vid egendom. Binda inte för hårt vid någonting du kan bli av med. Varför? Vadå? Du kan alltid bli av med allting. Du, det där är snack alltså. Jag är väldigt fäst vid väldigt många saker. Det är jättebra, för de kan inte bara försvinna. Men om de försvinner, vad händer då? Det är en då? Mänsklig faktor om de försvinner. Däremot människor kan försvinna. De kan bara dra och bara hejdå. Alltså, det är mycket där värre. Ska man inte fästa sig. Nej, det ska man inte. Det är värre, när en människa försvinner än en penna, oavsett om den är räfflad och silvrig. Jo, men menar, det kan inte du styra. Nej, det är oklart faktiskt. Det är oklart, ja. Vi kanske ska revidera den gamla sanningen. Jag skulle vilja absolut slå ett slag för att älska ting inte är osunt. Nej, och skit av förbruka människor istället. Nej, men fest är inte så vid dem. Nej, så att man tror att det är älska för liv och död. Saker, ej människor. Jo, älska människor, men de tycker jag kan vara fria på ett annat sätt. Just det, man men måste saker man älskar, de ska vara där. De ska bara stå där och vara där. Ja, men det hände ju inte i Jan Guillous fall. Nej. Men han kunde inte lita på den där pennan. Nej, eller på... eller på sig själv kanske. Men det är ett billigt pris. Fattar, få tillbaka. Jag jobbigt när pennan bara, men hallå, jag är här. Ja. Jag är här, Jan, fan. Och den kan inte liksom tala till honom. Då är det bara bättre med en människa. Jag har fått följa. Ja, verkligen. Bara, hallå! Jan! Sluta nu skälla på hotellstäderskorna. Herregud. Jan, jag ligger här! En pytteliten människa. Med räfflad silverhuvud. Ja.
med Red Lights strax slår klockan 8 och då får ju vi besök. Vi får besök varje morgon prick 8. Vi här i morgonpasset i P3. Ja, det har blivit en liten tradition det där. Jag gillar den. Ja. Jag gillar den traditionen. Jag tycker det är härligt att få besök. Och då har Staffan Bergvik tillbaka. Han har varit här förut. Ja, vad pratade han om då? Han pratade om vetenskap och hur det liksom kommer sig. Hur det har växt fram. Ja, och hur kan en idé bli liksom vetenskap. Och det var jättespännande. Mm. Då kom vi ju in på detta att vetenskapsmän genom tiderna har varit just mest män. Mm. Och idag ska vi prata om varför det har varit så. Och vilka och, vetenskapskvinnor det egentligen ja, har funnits. Ja, för det känner man ju till, att det finns en massa vetenskapskvinnor. Ja, men sen också väl hur det har påverkat själva vetenskapen att det har varit just män. Exakt. Vilket är ju intressant. Ja. Såklart att det har formats på ett visst sätt. Mm. Så allt det ska vi ta ett grepp om efter reklamta, tänker vi. Jonossi med Gone Forever. Karo, ja. Nu är det din tur att komma in med nyheter här. Ja, vad bra. Nu ska det handla om fejkade hockeykonton. Men P3 Nyheter klockan 8 ska först handla om jobb. P3. Arbetslösheten fortsätter att minska enligt nya siffror från Arbetsförmedlingen. Men de som varit utan jobb länge blir fler. En som har varit utan jobb i flera år är 24-åriga Jenny Meunier Osoria från Rinkeby, Stockholm. Väldigt jobbigt. Man blir stressad. Varför har det varit så svårt, tror du, att få ett arbete då, för dig? För jag har inte gått ut gymnasiet. Och jag har inga meriter. Ingen utbildning. Men nu har du fått en praktikplats. Vad är det du ska göra? Jag ska vara projektledare. Jag håller på att anordna en fotbollsturnering / festival. Anders Hjelmin var reporter. Mindre klasser i lågstadiet, det vill regeringen ha nu och satsar 2 miljarder kronor på det här. Socialdemokraterna har också tidigare sagt att de vill ha färre elever i varje lågstadieklass.
Nu är en majoritet av de svenska gymnasietjejerna vaccinerade mot livmoderhalscancer. Men de flesta tar sånt här HPV-vaccin först efter att de haft sex första gången. Och då kan de redan ha fått det här viruset. Det visar en ny studie från Uppsala universitet. Nu om Vasaloppet. Jo, Christian Dahl vinner. Jo, Christian Dahl vinner före Kölstad, före Brink, före Lagerland. Så är det. Ja, så där lät det ju härom veckan, men årets Vasalopp blev dubbelt så dyrt som normalt. Det krävdes ju en hel del för att få snö till loppet. Totalt så satsades 6 miljoner på att preppa spåren. Och det gör det till ett av de dyraste Vasaloppsåren någonsin. Mer sport. Någon har startat Twitter, Facebook och Instagram-konton i hockeystjärnan Joel Lundqvists namn. Och nu har Frölunda-spelaren tröttnat och gjort en polisanmälan. Han säger till Frölundas sajt att det här påverkat andra människor också och att det har upprepats trots att han försökt ta bort de här kontorna. Och nu om hur Harry Potter egentligen mår. True then, what they're saying on the train. Harry Potter has come to Hogwarts. Harry Potter. This is Crab, Goyle and I'm Malfoy. Han har gjort en medicinsk analys av Harry Potters värld. Barnläkaren och forskaren Jonas Ludvigsson, han har försökt ta reda på hur många sjukdomar och skador som Harry Potter åker på i böckerna om honom. Det är ju egentligen ett mirakel att någon överlever den här bokserien. Harry Potter själv råkar ut för flera stycken olyckor. Flyger han omkring på sin kvast och sen så trillar han kull. Han bryter då en arm som en trollkar, en lärare på skolan Hogwarts, ska försöka bota. Och istället så blir armen då förvandlad till närmast gelé. Men sen är det ju också så att det som karaktäriserar Harry Potter är ju hans huvudvärk. Han får hela tiden ont i ett R som han har i pannan. Så man kan ha ont i R. Men jag tror ju att Harry Potter egentligen lider av antingen migrän eller någon form av posttraumatisk huvudvärk. Idag ger ett högtryck, torrt och mest soligt väder i södra Sverige. Norrlandskusten får först lite sol, men under dagen så tätnar molnen och hela Norrland får mest mulet väder. Mellan 5 och 10 grader i söder och i norr omkring 5 grader, men i fjällen 0 till minus 5. Producent för Petro Nyheter den här morgonen, det är Daniel Klar. Nu fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.